Ja, lite Minecraft. Minecraft session number 1. Då är frågan vad jag ska hitta på här. Testar du? Jo, då ska vi se. Jag kanske ska gå ut eller gå med. Stänga igen dörren. Jag ser mitt vackra. Ja, jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men så blev det i alla fall. Ska vi se, jag har ingenting. Jag behöver cobblestone, så var det. Jag har inget sånt. Kolla. Ingen cobblestone. Så kan det gå. Då är frågan vad jag ska göra. Var är solen någonstans? What the fuck? Aha, den är på väg ner. Då är det lika bra. Vänta, vad är det där för? Solen på väg ner. Jag går hem och lägger mig. Ska vi se, vad har jag för något? Det här är inte just. Vi kan göra så här. Musik 16. Det fanns sån där för räcka. Sådär, och så ska vi göra lite sånt där. Sådär. Gå och hacka lite cobblestone. Ta en trätjog som tills vidare. Nej, det gubben gick inte. Ja, just det. Okej. Det måste vara sån här. Så. Mörkt ute. Så jag går och lägger mig. Så där, då var det dag. Då ska vi hugga lite cobblestone som kommer ut. Först ska så några monster. Spindlarna brukar vara här. Där har vi nu jävlar. Kom hit så vi får stryk. 3 stycken. Vad fan till det? Kom hit. Jesus Christ. Ja, det fick det. Kom hit där och se.
säker. Sen är det grus där. Grus. Gravel som det heter. Det var inte riktigt det jag ville ha. Vi går och sabbar ett hus. Här måste vi ha en gravel. Eller vad heter det? Cobblestone. Hugga. Jag har varit dödad för inte så länge sedan. Därför har jag 0 saker kvar. Au, vad var det där? Det var... Okej, fan, det räckte inte längre. Det var inte bra här. Var är sunshine då? Den är där uppe. Ja, det tar på. Vi sabbar ett hus till här. Taskig som är. Kika på hej och sådär. Har det spindellever. Wow, vad är det här? Jävla läten alltså. Jag ser inget. Ja, det brukar låta så här. Står kanske här nere. Ja, chilla hem här. Open my door. Och zoom. Och så ska vi bygga lite grejer här. Vi ska ha sånt där så att vi får helvete vad det låter. Så får jag, vad heter det? Stone pickaxe, så heter det. Det är lite bättre än alla, vad heter den? Wooden pickaxe. Så har vi några sådana så vi klarar oss.
Vad behöver vi mer? Vi behöver, just det, vi måste ha kol. Fasken gjorde man det? Nu ska vi se. Bättre med plankor. Nej, vilket. Nej, nu gjorde man kol. Det fick jag inte an. Fick jag sten. Ja, vi pausar den.